Hashtag deadline. För igår kväll så var det dags för över 4000 kvinnliga journalister att visa sitt stöd mot sexuella trakasserier under den hashtaggen. Och en av initiativtagarna bakom uppropet, det är Ludvika bördiga Isabel Hadley Kamps. Hej på dig! Hej! Du har varit som fick dig och andra kvinnliga journalister att skapa en egen grupp. Dra igång det här. Utsatt för otrygghet utanför jobbet i sitt jobb.